Välkommen! Sommaren är snart här och fotbolls-VM. Ja, det kan nog bli en av de stora snackisarna för sommaren. Och vad inte bättre då är att se på? Kan man koppla fotboll och investeringar tillsammans? Jo, men det går ju faktiskt. Och det är det vi ska ta och kika på i det här klippet. Om vi tar och hoppar in så går det faktiskt att investera i fotbollslag. Det finns ett index som mäter just fotbollslag noterade på den Europeiska marknaden. Det finns hela 22 stycken som är alltså publika aktiebolag noterade på en publik börs. Och, eh, det här indexet heter Stocks Fotbollindex och det är precis det vi ser i bild här, den röda linjen. Över de senaste ungefär då, 20 åren, lite mer, 25 åren så har inte investeringar i fotboll varit en jättelönsam business. Det är lite svårt att räkna hem det. I vissa lägen har det varit väldigt, väldigt stark prisutveckling, men om vi jämför med svenska börsen, den blå linjen, ja, då har det varit lite tufft under de senaste åren. Det är högavlönade spelare och huliganer. Inte alltid enkelt att göra en business på det där. Men om vi bryter ut de här då, 22 fotbollslagen. Vilka är det som är noterade? Så ser vi faktiskt att det är ganska många danska fotbollslag som är noterade. Och Som då handlas på danska börsen. Vi har ett svenskt, det är AIK Fotboll är noterat här i Sverige. Och sen så finns det en liten blandning runt om i Europa. Det här är ju Publika aktiebolag som du faktiskt kan investera i. Sen finns det ju också onoterade aktiebolag eller andra sportklubbar, så det är inte helt ovanligt att faktiskt kunna investera direkt i en sportklubb. Men om det där är en jättelönsam business, ja, det behöver man ju avgöra i varje enskilt fall. Men om vi kollar på i alla fall den här historien under de senaste åren så har de här 22 noterade fotbollslagen det hade varit lite tveksamt om det går att göra en jättebra avkastning på det. Det var lite snabbt om fotboll och fotbollsinvesteringar. Vi kommer ju givetvis hålla tummarna för svenska laget nu när de åker över till Ryssland. Om det blir lite pokal man får ta med sig hem, ja det får vi ju se, men vi håller åtminstone tummarna. Jag säger tack så mycket för mig. Lycka till med sommarinvesteringarna så ses vi igen framöver i nästa klipp. Och som vanligt, glöm inte att prenumerera på Youtube-kanalen så får du upp alla våra klipp som vi publicerar. Tack och njut av värmen nu!